Välkommen, välkommen. Kom nu. Det är bara stiga på här. Jag tänker vi går rakt in i första rummet och det är allrummet här då. Har ni lite ljus här. Så här har vi då allrummet. Och här, jag kan berätta lite kort. Dels har vi den här gungstolen som prästen som, för det är ju där allting började egentligen. Det är Erik Lindgren 1947 första gången blev utknuffad i gungstolen. Gud, jag vet inte om jag har den här. 3 gånger. Så han satt där så var det någon som bara... Det var så det började egentligen med hela... Nej men gud. Jag vet inte om de flyttade sig eller om det var så åkte ner på taket. Ja, okej. Jag tror taket. Men driver det här! Nej. Taket är tungt. Okej. Var kom det Men ifrån? tack för det då när vi pratar om det Erik då. För är det sådär kraftigt så kan det vara... Alltså jag känner en otroligt dålig energi här. Det gör det. Ja, det gör jag. Det kan vara mig. Det känns. Det kan vara Jag jag. kan titta men det känns jätte så här påtagligt typ redan nu. Okej. Mm. Det var en väldigt hög smäll där. Det började med gungstolen och sen fortsatte det bara. Och tanken var ju det att en präst började berätta saker. Det var jätteovanligt. Så det här är det enda huset där den svenska biskopen har gått ut i media och sagt att det händer konstiga saker i prästgården som måste utredas. Det är det enda huset som finns dokumenterat. Och att biskopen av Sverige går ut och berättar det till och med. Det är sjukt. Då förstår ni att och kyrkan har ju ingenting att vinna på det. Så det är många som har upplevt saker. Så det började med den här gungstolen. Värre är det väl kanske med det här bordet här. Där folk berättar att man har suttit ner. Många har kört anden i glaset till det med. Vilket man inte ska göra. De har suttit här och kört massa sessioner. Vi hade en gång när vi var här så satt Niklas på den stolen. Det kan ni testa ner här. Niklas satt på den stolen och med ryggen mot. Tony, du börjar bli röd på nacken. Va? Du är röd. Var? Lindy, kolla på hans sida där. Här? Ja. Jag får se. Nej men gud. Känner du någonting? Nej. Nej, inte mer än innan där bara när du började prata om att det känns som en ond energi så här. Ja, men jag kollar på det om det växer då. Ja. För det är bränning, jag känner inte av det. Okej. När Niklas satt här i alla fall så hade vi ett medium som satt här och jag satt där. Då ser jag ju Niklas bara rygga till lite grann så här. Och hon sneddar över och kollar. Okej, bara så vi ser att du reagerar nu. Bara så vet så har prästen kommit in. Och den här prästen brukar komma in. Han är en ganska stor hatt, väldigt mörk gestalt. Han står ofta i hallen där. Och rör sig vid expedition och så går han halvvägs upp för trappen och stannar där. Så det man kan höra i trappen ibland, någon som rör sig. Eller när man sitter, det kommer vara väldigt mörkt där sen. Hans skugga eller gestalt är mörkare än mörkret. Det är alltså becksvart. Så jag har lite koll på det just i det här stråket. Vi har även ett barn som springer här nära. Nej. Som rör sig i det här stråket. Och en väldigt lekfull energi och brukar flytta saker. Jag tänker att vi går in i nästa rum och det här är kammaren. Det här rummet var stängt för allmänheten fram till i år. Så det är första gången vi öppnade upp det här rummet var i år. Det här var ett av de viktigaste rummen i prästgården. Det var ett mottagningsrum. Och när vi kom in här, det enda som var original eller som fanns kvar, det var ett altare. Så vi går in och kikar på det här rummet. Här inne är då kammaren och här är ett rum som vi kom in var fullt med det här original. När vi kom in så var det ett altare här. Det var det som fanns. Och det är också i det här rummet många har känt en ganska obehaglig närvaro som är inne. Och det var också här när gästen vaknade upp, när han hade stängt dörren, vaknade upp. Så står ett kors upp och ner vänt på bordet. När hon vaknade. Ganska som sagt, det är ett nytt rum där så jag har inte jättemycket historia ifrån. Många känner ett obehag när man kommer in här. Jag glömde visa här ute dockan förresten. Det var prästjärnen. Den här dockan då, som sagt, är ju något helt... Och det är en EMF-mätare och statisk. Så att om någonting kommer nära, då kommer ni ju märka det på det här sättet. Så hon får sitta här. Vi går vidare till rosa rummet. Här inne då, så är det så att prästerna som bodde här, det finns någon präst som inte var så himla trevlig mot de som jobbar här, pigorna. Det sägs att en präst gjorde en piga gravid och också tog ihjäl hennes barn efteråt. Och det spädbarnet är begravt i hörnet här, utanför huset. Så här har många hört barnskrik och barngråt i det rummet.
Man har också sett ett ljusfenomen komma in, alltså som en dimma komma in i det här rummet. Väldigt ljus. Så om det är mörkt så ser man det som en ljusskimra egentligen, som vandrar in, som en dimma som kommer in i rummet. Och rör sig sen mot expedition. Och här kommer vi också aktivera en liten nalle. Just bara för att det är ju triggerobjekt. Och i och med att det är yngre energier här så vill vi gärna att de kommer fram och leker med det här. För att vi har en lite större pojke där ute som vi kallar för Walter. Som medium har pratat om. Så rör sig där. Och kommer han eller någon annan nära. Gud. Så låter det. Vi lämnar det så länge här. Nu går vi in i expedition. Här har vi då expeditionen. Och det är det rummet som har 3 sängar, det största rummet. Och här är det många som bevittnar och hör steg som springer över golvet där uppe. Och saken är att här precis är det som ett förråd, så det borde inte vara någon rörelse. Just där. Här är också det en känsla av den här prästen som brukar komma och gå. Här är också den här stationära knekten som kommer skjuta in hit. Här brukar en kvinna som heter Märta röra sig. Och vem Märta är ska jag berätta, det är Per Hedlunds fru. Som gick bort när hon födde sitt 11:e barn. Han var helt förkrossad när hon dog. Så att istället för att begrava henne så tog han in hennes kropp och hade henne här i huset. Och det sägs att hon var i huset uppe i det gula rummet där. Men gud. Jag tycker det var en annorlunda värme här inne än i de andra rummen. Jag tyckte det kändes mer kallt, men när man kom in här var det lite varmare ändå. Just det. Ja. Nu kände jag att nu börjar... Är det här Nicke? Jo. För nu börjar det bränna till här. Ja, det står det. Jag känner nu att nu börjar det sticka istället. Ja, men det börjar gå ner lite på det. Nu känner jag att det Jag börjar... känner... Jag känner att det börjar bränna där. Åh jäklar. Ja. Kan få en bild på det. Jag kände det nu när jag pratade om Per, kände jag. Det ska vara färdiga. Men det är väldigt varmt här inne. Det är det. Ja. Va? Jag håller på att frysa ihjäl, ja. Va? Jag tycker det är jättevarmt. I det här rummet just? Jämfört med de andra rummen Ja. så är det här varmast. Okej. Tycker jag. Ja, men det är bra. Då vet vi att de är här. Det är ju här när prästen brukar komma in, han med den stora hatten, ganska lång mörk gestalt. Så han kommer ju att ställa sig ofta så här i dörröppningen. Eller så går han upp och ställer sig mitt i trappan där. Så när folk sitter där uppe och så har vi lite ljus i släpp från månsken och sådär ibland. Så har de ju sett att det är någon som ställer sig i vägen för fönstret. Och som bara står där och tittar. De hör ju också de här knaken. Det kommer höra när ni går, det knakar väldigt mycket i trappan. Ja. Så det ska ni vara på fram om ni hör det här, att det är någonting som är på väg upp till er. Det var något som Vad är det nu? lät. Jag vet inte var det kom ifrån. Var det från det rummet? Ja, det är jättebra. Det här är jättespännande. För det känns som att huset nu börjar bygga upp någonting. Det känns lite som att det kanske kommer hända häftiga grejer. Jag hoppas verkligen det. Det som har hänt här, vissa känner ett jättemotstånd när man är på väg upp. Det är som en vägg. Och vissa kommer inte upp längre än hit. Och stannar. Det går inte att komma upp. Det är någon som håller emot dig bara. Du ska inte komma upp hit. Var observant när ni går ner för trappen. För vi kom, när jag och min fru var här i somras, så mötte vi upp en familj där mamma var jätteskeptisk. Och hon kom ut jätteskärrad här. Då gick pappan och sonen ner först och så gick hon sist. Och då säger hon någonting, tog tag i henne bak, lyfte upp henne och bara hivade ner henne. Så att hon landade, var på väg mot fönstret här. Det hade en gipsfigur i Jesus-statyer innan, den gick ju i 1000 bitar. Men pappan här vände sig om och krokade tag i armen på henne, annars hon inte kunde flyga rakt genom glasrutan. Så att var observant på den, ni går ner, ni håller i trappräckena. Ja. Om ni känner någonting sånt som är på väg att hända. Gud, jag får ångest. Vi går uppåt. Som ni hör trapporna. Så hör man väldigt tydligt om någon är på väg upp. Här har vi då allrummet. Och här har också den här kulramen. Här kan ni testa och se lite grann om de här kulorna flyttar på sig. Vissa, det brukar ju en del testa att man sätter dem åt ett håll så här. Och så ber man det som finns att de ska flytta på sig. Då är det vissa som har sett att någon kula börjar åka. Eller att de lämnar den så här. Och när de kommer tillbaka så är någon kula åt något håll. Vi har också en spegel här. Där folk, om ni ställer här ner själv och tittar in i spegeln. Så är det vissa då som har sett. Framförallt ifrån, när jag står här ser jag gula rummet där. Så är det vissa som upplever, vissa har sett en kvinna och vissa har sett en man som står där inne. Här har vi då gråterskans rum. Och det här rummet är det mest klassiska här inne. Det som... Nu lät det trappen.
Bakom mig. Mm. Är det någon som är där så kan du komma upp hit. Här var det en som vaknade mitt i natten. Hon jobbade inom kyrkan. Och hon vaknade upp och ser då 3 kvinnor sitta här gråtandes. Så det är en jättekänd händelse härifrån. Ja. Här är också många som känner obehag härifrån. Eller att den här skrubben, att den här har öppnats upp. Det lär ni ju höra om ni väljer att sova i det här rummet. Också att någon sätter sig på sängen. Det känner man väldigt tydligt när man är på väg ner, som att det är någon som sätter sig i sängen. Ja. Det är väldigt trevligt rum. Nej. Här sover vi inte. Vi tar blå rummet. Och här inne är det väldigt många som berättar olika saker. Vi har dels den här tavlan som brukar flyga upp och landa i sängen, eller har till och med landat där borta i fåtöljen i väldigt lång bit. Det är också i den här sängen där jättemånga har berättat, det är som sängkläder, att det är någon som drar i sängen, och det var här den här kvinnan hade blivit utdragen ur sängen också. Många som sover i den där sängen däremot, när dörren upp, upplever att det kommer in en och ställer sig i dörröppningen och tittar på dem. Så det är också väldigt vanligt här i det här rummet. Så här är kanske ett av de mest aktiva rummen. Det är det här och gula rummet som man tycker ändå händer mest. Ja. Här sover vi inte heller. Men då tänker jag att vi sover i det andra rummet. Nej, det är bilen. Ja, vi får se. Så det är så många olika, och vi vet ju inte var som energin kommer ifrån. Vissa saker är säkert kopplat till huset. Ja. Men vi har en kyrkogård bara 50 meter därifrån. Så vi tror att det är som en energi, att de vandrar här emellan och vandrar hemmet också. Ja. Vi går in i gula rummet. Och det här rummet, många som bokar här hör krafsande ljud i väggarna. Det här Märta förvarades när hon var död. Gud, det finns inget rum man kan vara här. Här också får vi mycket, också att det handlar om fötter. Att det är saker under sängarna. Att man känner någon som tagit ben och fötter. Många upplever att de känner som att det är någon som greppar tag i fötterna. Och vi tror också att det är ett barn som rör sig i det här. Men här har de också kvinnoskrik. Jättetydligt. De som sover här. Finns ju också historier långt tillbaka där sängarna skakar. Ja. Man känner som någon som bara ruskar om hela sängen. Har dokumenterats här, eller har de pratat om här inne då. Ja. Och sist men inte minst nu så har vi vinden. Vi kollar på det också. Här har vi då vinden. Här till höger har vi den här trappen upp, och där behöver vi inte gå. Jävla kallt det var här. Här är det Det är kallare. jättekallt. Jävlar. För här inne är det jättemånga som har pratat om att de hör någon som viskar in i örat. Vissa som tar händerna på axlarna. Det är vatten. Okay. Som tar på axlarna och känner en jättestark närvaro här inne. Ja, hur känns det? Känns det bra? Nej. Inte bra? Nej. Alltså jag har hjärtklappning. Okej. Ja. Här inne bara eller i alla rum? Nej, alltså i alla rum. Okej. Men värst där ute. Alltså där. Ute i alla rummet? Ja. Okej. Ja, men det är bra. Men det är bra. Den känslan ska man alltid gå på lite grann. Se vad som... För det kan ju vara så att någonting börjar bygga upp att du känner av det. Och då kan det hända jättespännande saker. Hur känner du nu som Men ska in först? jag kommer inte kunna gå runt här. Ja. Jag tror inte det. Nej, det är alltså nej. Åh gud, jag var så dåligt. Fy fan vad jag hatar det här. Det viktigaste som är här, det är ju det att man, om det händer någonting, det är att man inte springer. Nej. Det första, första känslan är alltid att man flyktar, man vill springa iväg från det. Men gör inte det, för det är ofta så man skadar sig. Okay. Så vill man snubbla, det är mörkt och det blir så här tumult, så stå bara still och tala om bara, men kom och hämta mig. Och så bara blunda och håll för öronen, gör vad som helst, men spring inte. Okay. För det är då det kan hända att man skadar sig, man hoppar ner för trapporna eller jag vet. Och när ni är omkring den här zonen där det är lite fallrisker, håll alltid i er. För om det ska vara som berättade om innan det här med knuffandet och sånt. Jag kommer aldrig ta mig upp på övervåningen. Nej. Ja, det tror inte det. Nej, men alltså, jag kommer aldrig ta mig upp på övervåningen. Men börja på botten, Morgan. Så ser du. Så känner du hur långt du kan gå.
Men kommer det vara helt mörkt här inne? Det kommer vara lite ljust, eller? Nej. Mörkerscenen kommer komma. Så ni kommer börja, vi kör ju allting i mörker. Och det kanske jag ska berätta varför. För många frågar, varför kör ni alltid i mörker? Och varför kör ni alltid på natten? För det första, det händer ju saker när som helst på dygnet. Men när vi utreder på natten så är det att dels är det mindre folk i omlopp. Det är mindre störmoment. Är man på så här större byggnader så ventilation och sånt går ner i ljud och sådär så att man kan fokusera på det. Men också det att i mörker så stärks era sinnen mycket, mycket mer. För att tar man bort synen så blir hörseln mycket bättre. Ni kommer känna mycket mer. Plus att ni kommer se instrumenten väldigt bra. Och blir det ljusfenomen, nu var det bakom där. Kommer det ljusfenomen så kommer ni se det med ögat. Att det blir som en ljusbollar, vi kallar det för orber. Att det är ett ljusfenomen som passerar. De kan ni se med ögat också. I mörkret. Okej. Så det är dags för en liten miniutredning här i Borgvattnets prästgård och vandrarhem. Och med mig har jag Alexandra, Lenny, Johan och Nicke, du är med bakom kameran. Yes. Det kommer bli skitkul att köra ihop det. Ja, nu Det ska kommer bli det bli jävligt spännande. roligt. Fan vad kul. Se om det händer någonting. Ja. Det kommer det göra. Ja. Jag har en sån här. Nu, den där, om den går igång, då vet du. Så släpper jag så springer jag. Det kommer bli jättekul. Så jag tänker vi drar in i prästgården. Yes. Så kör vi. Vi tar och testar en spiritbox-session och ser om vi får kontakt med någonting. Så om det är någon här inne, får jättegärna komma fram till någon av de här ljuspunkterna som är på bordet eller det vi har i händerna. Får gärna visa dig, får gärna röra oss. Okej, testa här då. Är det någon som är här med oss? Ja. Vem är du? Oj, det får vi kolla Nicke på den. Du får gärna kolla vad de säger, vi hörde inte. Kan du se ditt för- och efternamn? Hörde du det? Är det Per Hedlund? Det finns ju på ett fotografi här. Per, det var du som hade Märta här i huset. Ut någonting. Utanför. Utanför. Är det okej att vi är här inne? Märta, är du här? Vi får gå in i kammaren sen. Så går vi runt och känner av det mest, tänker jag. Ska du gå först? Stopp. Lenny. Va? Hörde du? Lenny? Nej! Vad är din röst? Jag vet inte om ni hörde det där. Jag hörde. Lenny. Vill du hälsa Lenny någonting? Nej. Jag hörde inte. Fasen vad det var tydligt där. Vi kommer in här. Kom. Ja, kom. Är du fast i det här huset? Gud, nu känner han gunga igen. Johan, du har öppnat nu.
Någon står där ute. Nej men gud. Någon står ute i hallen där. Du som står där ute i vardagsrummet, i allrummet. Det är en liten kille. Se det där. Men fy fan! Jäklar. Kan du flytta någonting där ute? Han är på väg hit. Det ser ut så, va? Ja. Vem är du där ute? Säg ditt namn högt. Kommer. Kan du komma in hit? Stå bara där. Du bara stå där och titta på oss här. Nu kan du åt sidan. Neråt. Fy fan vad... Nu är som huvudet ner. Av. Säg ditt namn en gång så vi vet vem vi har framför oss. Hallå, vad barn? Hallå, långt bort. Kom in. Kan du inte komma in hit? Nu försvann han. Borta. Nästan idag spirit också. Ja. Var är du nu då? Var är du? I vilket rum är du? Kom du in hit? Står du bakom oss här? Nej. Kan du visa i spegeln bakom oss här? Ja, det här är mellan Johan och Alexandra. Gå upp. Gå upp. Gå upp sen. Vill du att vi ska gå upp? Kom. Då kommer vi till dig. Är det någon som står här i trappen? Du har en... Vet du vad den sa? Nej. Hej Tony. Tony, sa den det? Ja, hej Tony. En kvinna. Och där har vi. Va? Vem är du? Tony, du vet vem jag är alltså? Då vet du vem jag är. Det lät nästan samma som röst som sa ditt namn en gång. För efternamn. Ja. Fan. Vad kallt det var här uppe nu. Ja, fan jag börjar frysa här nu. Jävlar, jag börjar frysa här nu. Är det någon som är i gula rummet här? Rakt fram. Om du ställer dig där så kommer du spela en melodi för oss. Är det någon som är här? Kan du prata via det här bruset? Ja. Ja. Spring. Va? Jo. Prova en avlös här också. Se. Stark. Minut. Kommer hända någonting om en minut? Där. Har du, när du sitter den här i soffan. Sitter du i soffan? Revir avslöja alltid. Häxa. Vadå häxa? Witch. David. David har du fått innan här. Ja, fick vi igår med.
Den som drunknade, någon som vi tror drunknade här. Pratade med han sist, eller då första gången där. I Gråthusen, fönstret. Det är sant. David igår och David idag. Ibland har vi gå och ställa sig i gula rummet. Typ mellan sängarna där Nicke känner på armarna. Nu kommer du spela när du går in där bara. Ja just det, det är bara att gå förbi där bara, med speldosa. Nu är Alexandra där inne. Kan du ta på Alexandras arm där? Samma som du gjorde på Niklas. Lyft hennes tröja. Vid axeln eller på armen. Eller på vissa gäster har du faktiskt känt på deras ben där. Vid fötterna. Inte på teckningen. Där kommer stor. Jäklar vad stort det var. Han sitter stor i soffan, va? Vem har vi där? Någon som är här inne med oss? Droppar borta. Här inne har du tvättlinor åkt ner en gång för en präst. Om man hängde tvätt här inne. Vem gjorde det? Åh jävlar. Du. Det kan inte vara jag. Vem är du? Jag. Ja, vem är du? Ditt namn? Nej. Nej. Det är en kvinna här. Det var en kvinnröst. Vill du hålla i den? Vill du prata med Lenny där? Säg ditt namn högt. Ärden. Ärden. Hallå? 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 Vet du om att du är död? Du har en för ditt huvud nu på knäcken. Vad sa du? Som var för mig? Ja, för huvudet. I taket? Han ser som han går på huvudet på dig. Någon som hänger det? Ja. Han har hängt sig här inne. Han har tagit... Se nu. Jag ska vad han säger. Jag sa ut nu. Ut nu? Ja. Vill att vi ska gå ut? Ska vi gå ut från vinden? Jag kommer att filma här för att se. Det ser jättekonstigt ut. Vill att vi ska lämna vinden? Bort. Ja, bort. Sen är bort. Nu. Det är något som kryper efter balkarna där uppe. Kryper efter väggarna här inne. Borta. Snacka skit. Snacka skit. Snacka skit, sa jag. Va? Kan vi göra någonting som vi aldrig någonsin har upplevt tidigare? Ner.
Eller vill du gå in i gråterskans rum och känna hur det känns nu? Eller den känns där borta. Om det är samma känsla där. Är det samma? Ja, det är samma. Det är samma. Ska vi se om någon vill säga någonting. Jag ska prova att köra lite spelbox bara. Är det en kvinna? Pojke, hör ni? Som pojken. Säg ditt namn en gång då. Nils. Va? Nils. Ja, då är det hörlurar, det var ju bästa. Ja, det är Nils. Nils. Det är något nytt. En liten pojke som heter Nils som är här. Har du satt du jämte här? Nej. Nej. Nej, det är någon annan igen. Håll du det här stund så jag kommer upp. Oj, vad är detta? Himla otrevligt. Antingen så är den på dig. Eller någonting med dig i alla fall. Vem är du som satt bredvid mig? Hallå, litet barn. Är det ett barn som satt bredvid mig? Röker att vi är här. Kom här fram med mig då. Det känns som någon håller i min arm. Vad sa du? Det känns som någon håller i min arm. Som man håller i. Ja, här. Håller den i Det är armen? jättetungt. Håller du henne i handen? Eller i armen? Fan vad konstigt. Det är typ ont. Som de greppar tag i. Ja. Kan... Det känns fortfarande. Det är som att någon har handen där. Ja. Fråga igen då. Vem är det som håller Alexandra i armen? Kan du släppa armen? Det är som att de trycker det så här. Pulserande på. Den prästen som man har sett komma upp för trappen. Kan du komma och ställa dig utanför rummet här nu så vi får se dig? Han är... Va? Öppna. Har du uppfattningar? Ja. Direkt. Kan du göra ett högt ljud där ute? Han står precis i dörröppningen. Vi går igenom han i så fall. Och så går vi ner. Tycker du? Så sätter vi oss i bordet där nere. Ska vi gå igenom han? Ja, han är uppmappad mitt i hela alltihopa. Jag ska köra spelboxen och se om de säger någonting och gå igenom. Ja. Vem är du? Ja. Alla energier i det här huset, kan det komma till det här rummet? Göra utslag på någon av de här lamporna som lyser. Gå nära de här gröna lamporna och rör på ljuset. Det finns en docka på bordet här, den ska inte vara där. Du kan ta bort den om du vill. Bara låt en docka en gång. Jag tänkte flytta på den. Men jag tänker om vi stänger av alla andra kortomätare. Jag tycker bara låta den och sätta henne på det bordet. Så gör det. Så låter vi den fokusera bara på ett instrument. Vi testar. Om det går. Är på sängen eller på bordet? Sitter på bordet där bort. Kan du gå fram till den dockan? Den energi som brukar vara i rosa rummet. Kan du röra dockan där inne? Du kan få ta den. Kan du röra den dockan en gång bara? Om du rör den så då kommer vi lämna pressgården. Det känns spännande. Det går lite i vågor.
Ska vi dra en break eller? Nej, vet du vad vi gör? Break? Jag tycker vi åker upp till vandrarhemmet. Ja, smart. Vi åker upp och så ser vi ifall någonting är där uppe. Mm. Ni har inte varit där någon gång. Nej. Nej, jag vet inte. Så ska vi testa? Ja, det kan vi göra. Har ni energi? Ja, absolut. Ja, det var helt Skärrad. skärrad, ja. Men jag känner inte heller samma sak just i det här rummet just nu. Nej. Och det är så kan det vara. Det kan komma och gå. Det kommer ni märka när jag är själv också. Att det kommer vara så här. Ja. Och i vissa rum känns det mycket bättre. Mm. Men det är så. Vi rör oss upp till vandrarhemmet. Yes. Då har vi skiftat ställe. Vi är uppe vid vandrarhemmet. Som sagt, det här är ju ett av de ställena där varken jag och Niklas sover ensamma. Vi är aldrig själv i det här huset. Det är också jävligt ovanligt. Och det var ju här i vardagsrummet som han Dima från Ryssland såg den här mannen som gick här in. Jättetydligt. Och det är också här ovanför där Niklas har hört steg springande borta. Fy fan vad läskigt. Så tänker vi gå in och börja i köket och gå mot vardagsrummet. Vi kommer in i hallen här direkt. Där kvinnan hittades död. Exakt här. Ni kan känna när ni går upp här sen om ni känner ett visst motstånd i trappen. Det är jättemånga som känner att det är segt att gå upp där. Ja. Och framförallt på slutet, den sista sessionen här. Det här Daniel blir neddragen vid trappen också. Och det är precis här ovanför den korridoren där vi har hört de här stegen då. Vi går in till köket först. Nu är vi i köket. Alltså det händer ju så sjuka saker där ibland. Så jag hoppas vi får höra de här stegen. De har bara hörts 2 gånger. Så jag vet inte om folk har upplevt det utan att säga det. Men det är som sagt det snett upp där. Jag kommer köra lite spiritbox. Det är lite så här burst som jag brukar kalla det. Jag ställer en fråga, sen slår jag på och så försöker jag lyssna om de säger någonting. Ja. Ska vi börja här inne då? De energierna som är här nu. Nu vill vi höra när ni slänger allting som finns här eller någonting. Så den mannen som brukar vara här, kan du säga ditt namn till mig? Hej. Man som sa hej. Du brukar ju synas här. En gång till. Det är som är när man kör den här man hör ju aldrig om man springer uppe. Nej. Så man blir ju som... Är någon där uppe nu? Kan du springa där uppe? Vi gör så. Jag tror vi drar lite upp direkt. Känner du det? Ja, jag drar oss dit direkt. Jag vill se om vi kan få... Jag har så mycket grejer vi testar där. Ska du prova rutmönstret? Ja. Som sagt, bäckmörkt ute. Jag står här. Precis här står jag, så har jag en PNB här. Och så ska jag aktivera den. Jag försöker känna vad den är, för jag ser ju inte. Hittar den bara. Och så kommer någonting därifrån. Springer bara. Så jag slänger mig hit. Snubblar ju på listan. Nej men gud. För jag står också här. Så dörren går igenom automatiskt. Det är en brandsäker dörr med fjärr. Jag står så här. Och bara, vad fan är det? Och precis när jag ska ta i den så hör jag bara. Så jag får ju panik. Jag tror det är en människa som ska attackera. Så jag slänger mig. Så jävla högt. Ja, det lät som en vanlig människa sprang med full fart mot mig.
Fy vad läskigt. Så det är en ganska hög tröskel så jag ramlar ju in här och dörren smäller igen. Nej men gud. För jag försökte tända pannlampan jag hade men jag hittade inte den. Det är mörkt. Finns en stol där inne. Jo, där fram. Här har du en leksak du kan leka med. Om det är någon där inne nu, kan du flytta på den där dockan? Jag provar sticka in den och se om det är någonting som vi säger någonting. Den energin som jag har hört springa här, kan du säga ditt namn till mig? Kvinna. Det är en sån blod. Det är svårt att... Är du fast här? Vänster. Vem är här då? Har du knuffat ner folk för trappen här? Gå. Här kom mannen igen. Jag tror det är... Nej, du får gå. Varför det? Hela allt det känns så här... Svajigt. Svaj så inåt helvete. Bra, för då ska vi förklara var ni står. Exakt där är det folk brukar känna det där. Det är precis det du känner. Det är därför jag bara frågar om ni kände något innan. Och nu säger du det, precis som folk brukar säga. Det känns så jävla så här så att man... Jag vet fan, står typ i en hoppborg. Ja. Alltså du har ju haft mediala människor som kommer in hit och de säger att det är någonting där. Precis i mitten här. Du får göra precis vad du vill. Men då måste du säga ditt namn till mig nu. Stanna kvar. Ola. Nej, Olof sa han. Olof. Olof eller Olaf. Olof känner jag igen. För det är någonting med huset med Olof i. Ja. Det är fan mitt hela mening. Ska vi prova den andra? Skjuter in den där. Om vi har någonting där inne som rör sig. Om det börjar bli blått, då vet vi att det är energier som börjar samla upp kraft till exempel. Rött betyder värme. Men vi kommer också se om det är något som sveper förbi. Som inte vi ser med. Och det är en övergång. Om du är där inne nu, kan du röra dig där inne? Kan du komma mot oss? Varför blinkar den rött här? Om du tar olika värden här just nu. Det här är det den märker av just nu, att det är något som rör sig. Så får vi något som sveper förbi nu. Jag kan ju se om vi drar handen framför den. Men vill ha, oftast är det blåa vi letar efter. Röda är oftast värmer och som jag. Så den energin som är där inne nu. Det finns en docka där. Ska dockan sitta där? Får man leka där inne? Kan du göra ett högt ljud någonstans? Det är så jobbig känsla. Man både vill höra någonting och absolut inte alls. Eller... Kan vi prova att gå in i sovrummet bakom där? Det kan vi. Låt dem lösa om. Se om det börjar indikera att någonting kommer ut därifrån. Vi har byggt upp. Kan du komma in i det här rummet? Kan du öppna dörren och komma in hit? Den kvinna som är här då? Är det Märta som är här? Är det Lorelai som är här? Ja, här är jag. Här är jag. Då kan vi berätta om... Ja, jag har berättat. När jag ska fråga om Lorelai här. Ja. Det är hon som dog i trappen. Ja, hon med hundarna. Ja. Ja.
Jag har aldrig fått kontakt med henne sådär att hon har sagt ja, här är jag. Fortsätta med det. Hej Lorelai! Oj, Hej! Kan du säga vad som hände i trappen? Ser du? Ramlade du i trappen? Lorelai? När jag stod det så var det lite rysningar på. Ja, men det där får vi lyssna igenom. Ja. Jag tror det kommer igenom massa information där. Ja, det var riktigt bra information. Jag har försökt få en att förklara, men vi har aldrig testat att köra den där in på det sättet vi gjorde nu. Nej. Gud, hon svarade verkligen direkt. Ja, jag är här. Stod du mitt i dörren när det stod lite till vänster, Niklas? För det kom upp en grön gestalt i dörren jag hade connecten till den. Jag vet inte. Ja, det kan vara jag. Ja. Nu börjar den indikera på blått. Att det är någonting som rör sig i garderoben. Där ja. Får du med Tom? Ja. Vem är här inne? Bror! Vad sa han? Bror, ja. Bror. Ta all kraft i det här rummet, i det här huset och flytta på den där dockan. Kan ni göra det? Nej. Kvinnan var nej. Det här inne vi har varit. Det här vi såg här. Tony ligger där borta. Johan har vi förvisat till barnsängen. Och vi sover här inne. Nej, han. Står du bakom han där borta jag pekar på? Står du bakom han? Står du bakom han? Ja. Hon står bakom dig. Lite rysningar här vågar jag säga. Ja. Exakt här. Kände du det? Ja, det kände jag. Det var samma. Efter vår gemensamma utredning med Lenny och Alexandra så åker de ner till prästgården för att spendera natten där. Men runt 01 på natten så får vi ett samtal från Lenny om att de upplever ett stort obehag. Deras telefoner fungerar inte som de ska och när vi pratar med dem så avbryts samtalet flera gånger. De beslutar sig för att lämna prästgården och går ut i bilen. När de är utanför prästgården så hör de ett skrik som kommer från den röda sidobyggnaden trots att de är helt själv. De kommer upp till vandrarhemmet och spenderar natten tillsammans med oss i samma sovrum. 05.00 vaknar alla upp av ett hjärtskärande skrik. Alexandra vaknar upp att en stor svart gestalt är över henne. 05.15 helt skärrade lämnar de vandrarhemmet. Kanske fick de mer än vad de bad om. Och kanske hade energiinsiktet inställt på dem redan från början. Än en gång fick vi vara med om fenomen som gör att Borgvattnet ligger högt upp på listan över världens mest hemsökta platser.